Jäv. Just idag är jag stark, just idag mår jag bra. Jag ser framåt mot härliga tider. Men även här, i min fru. Ni är bara i kåra. Ja, det visste inte jag. Bitte aber ich kann ja nicht. Es ist am mir kommen. Ich will nicht bi. Vad fan var det för en pelions egentligen? Hallå! Det är Robin Hood! Jag vill ha... Ja, jag känner att jag är min kompis här i samma er. Här i kompis. Isoleringen och ange när ni tror ni kan behöva mig. Jag har oändligt gott om dig. Att öva. Nej, Jippe, vad jag ska vi ha? Jag är över. Jag blev bara så trött. Jag var tvungen att göra någonting för att få ut det här. Jag glömde nycklarna hos Magnus. Var tvungen att åka till Ytterby igen. Var skitjobbig. Så därför är jag så utflippad nu.